Hej på er, det är Roland Åkerman här. Idag är den 8 december och det är det 8 avsnittet av Andreas julkalender. Och den här låten som han ska spela nu tänker vi tillägna alla som fyller år idag. Men särskilt hans farbror som fyller 40 år idag. Så grattis till alla och Anders då som fyller år. Thank you.